Här har vi en målning som vår konstintendent har valt ut för att hänga i vår nya basutställning. Och det är just i vår nya basutställning som är under uppbyggnad som vi befinner oss nu på museet. Målningen har inte varit utställd förut utan har förvarats i våra magasin. Tavlan är målad av en österrikisk konstnär som heter August Querfurt och som levde mellan åren 1691 till 1761. Han var känd för att måla bataljmålningar och verkade även under en tid hos hovet i Wien, hos kejsarinnan Maria Theresia. Och på målningen ser vi här ett ryttarporträtt av Maria Theresia som kejsarinna av Ungern. Och det ser man på att hon bär den ungerska kronan. Som ni ser så är ju målningen inte i utställningsbart skick så, som den befinner sig nu. Dels är, har den fått ett slag mot duken så att duken är deformerad och det finns även ett hål genom duken. Fernissan är oxiderad och gulnad och nästa steg blir att först planera duken så att den blir slät, att laga hålet och sedan lösa fernissan. Så att detaljer och färgen kommer mer till sitt ursprungliga rätta. Men det arbetet utför vi på ateljén. Ja, som ni ser här nu så har jag börjat att rengöra tavlan och lösa fernissan. Och fernissan är ju ganska gulnad och oxiderad. Så ni ser det här partiet här vid som jag har tagit bort fernissan. Där kommer ju den vackra blå färgen. Likadant här vid har jag öppnat ett fönster och här ser man ju hur färgen är under. Likadant så klänningen. Man kan ju tro att klänningen är den här grönaktiga tonen men egentligen så ska det vara den här vita, silveraktiga, kalla tonen. Jag har ju provat ut ett lösningsmedel som är precis lagom starkt så att man håller koll på processen. Man ser här på tussen att det är gamla fernissan som löser sig. Och så kommer den här vackra blå färgen fram. Vi kan gå in lite här på hudpartiet där det syns tydligare. Också hur det blir en helt annan ton. Ja, det är ju en naturlig process hos fernissan att den åldras helt enkelt och den blir missfärgad och gulnad så att det här gula filtret då, som blir ett gult filter på en blå himmel, det blir ju att det blir ett grönaktigt intryck. Och sen så lägger man ju en ny fernissa på den när man är färdig sen. För när man, alltså färg, när man har jobbat med dem så här, färgerna är ju lite gamla och uttorkade och sådär. Så de förlorar ju liksom, ja, det är ju oljefärg och det är ju också åldrat. Så man lägger på en fernissa sen för att få det där djupet i färgen. Den kommer nog bli fin faktiskt. Det vet man ju inte riktigt innan. Som kuriosa kan jag berätta att August Querfurt träffade en svensk konstnär som arbetade i Wien samtidigt som honom. Han heter Martin Mitens den yngre. Tyvärr har vi inte något porträtt av honom men jag kunde inte låta bli att visa hans far, Martin Mitens, den äldre som vi har ett fantastiskt självporträtt av här. I alla fall, i ett samtal så säger Querfurt att han tycker det är mer lönsamt att måla mindre målningar för en privat marknad jämfört med de här stora målningarna som hovet beställer. Och det är just en sån här liten målning som är målad för privat marknad som vi har här framför oss. Hur den kom till Sverige vet vi inte riktigt, men vi vet att den kom till museets ägo genom Dahlgrens testamente 1895.